Om du ser så är mitt öga helt konstigt. Jag tror jag fick något i ögat. Men jag är i final i alla fall. Det är väl rätt bra, antar jag. Nu ska vi reagera på Stefan från Arnold Splash och den osynliga pistolen är med också. Nu kör vi. Som ni ser så ser jag helt sjuk ut också. Okej, vi kör så här. Hej alla och välkomna tillbaka till Splash. Tävlingen där 24 deltagare tävlar om 50 000 kronor och såklart den otrovärda Splash-pokalen. Vi har haft 4 stycken fantastiska kvartsfinaler där våra tävlande har kräkts. Fantastiska finaler där deltagarna har kräkts! Killarna har ju faktiskt haft ett fysiskt övertag. Ja, så ska det inte vara. Nej. Vi ska jämna ut oddsen. Och det har vi gjort. Det här sa jag bara, det här kommer folk bli sura över. Det var sån här dilemma-grej. Jag har sett många kommentarer, alltså jag kommer köra videon så här, men jag har sett många kommentarer. Okej, så här bara, vi tycker det är orättvist mot killarna att det är gladiatorer och tjejer har en lättare bana. Men hade de inte gjort det orättvist för killarna så hade det varit orättvist för tjejerna. Och då hade folk blivit arga för det istället. Så det är så här, det går inte att göra rätt i den här situationen. Man gör liksom det man tycker är bäst där och då. Och det var det vi tyckte var bäst där och då. Vadå vi? Jag hade inget med det här att göra. Jag har pink eye av någon anledning. De är farliga de. Vi var om allt. Och nu får brudarna en ärlig chans. Bra! Brudarna! Vad säger du? Ska vi titta lite på dagens deltagare i semifinal nummer 1? Det gör vi. Va? Nu kör vi! Min baby! Där är han. Grisen. Ida Asperud. Här borde de ha voiceover. Karaktären. Han är farligast. Spider-Man. Vladdy Ray. Och jävlar vad det där såg nice ut. Ben Mitkus. Josefin Kvist. Jag tänker, ska vi lägga någon gissning vem vi tror kommer ta en av de här tre platserna till finalen? Alltså jag tror ju stenhårt på Ida nu när hon får en till chans. Hon kommer kicka ass. Jag tror på Johan. Han chockade mig så enormt. Han var ju med i kvartfinal 1 och bara flög genom banan. Så utav dagens 7 deltagare så ska vi skicka hem 4. 3 kommer endast gå till final. Vad säger du, ska vi gå och träffa dem? Vi kör. Nu kör vi. Hej allesammans! Hej! Välkomna tillbaka till Splash! Tack! Är ni nervösa? Ja. Johan before doom. Johan. Du hade en av tävlingens bästa tider. Den näst bästa, för att vara korrekt. Alltid näst bästa! Kunde jag inte få vara bäst någon gång? Oh, just det, jag får ju bäst i semifinalen. Just det, Jonte! Fast jag vet inte ens vad Jonte fick i semifinalen. Jag kan vara så att jag fick bättre än han, men jag vet faktiskt inte vad han fick i semifinalen. Så vi får se det i nästa avsnitt. Om återhämtningen har gjort sin grej, så har jag lite SC-rockarmen som jag har tänkt ut i banan. Som kommer förbättra min tid avsevärt. Oj, intressant. Oj, oj, oj. Eller så går det åt helvete. Eller så går det åt helvete. Det är så här safe. Ifall jag hade gått åt helvete, som det nästa gjorde, så hade jag haft en safe där. Jag sa ju att det skulle gå åt helvete. Så jag drog en liten sån där A-barn som låtsas vara F i varje ämne. Kick ass. Ja, såklart. Ja, ja, ja. Hur ska du göra idag för att det inte ska hända igen? Idag har jag har... Jag är redo. Du är redo. Vi har ju en liten twist idag. Tjejerna har haft det lite tuffare. Killarna har haft ett fysiskt övertag. Det kommer vi att ändra på idag. Killarna kommer nämligen möta 2 gladiatorer i banan. Som kommer med alla medel försöka stoppa er från att komma vidare. Ja, verkligen. Tänk oss, yes. Vi är rätt ja. Om man slåss tillbaka så här. Ja, ni får tackla det. Vilka medel ni vill ta er vidare. Slå ner dem. Fattar vad sjukt bara. Knocka gladiatorn och bara springa vidare. Den här wipeouten som snurrar, den är betydligt svårare nu. Vi har krympt den, ökat hastigheten och vänt på den. Så den här gången kommer ni att behöva ducka eller hoppa för att ta er igenom det här hindret.
Sen det är nätet som alla har hatat och tyckte är svinjobbigt. Det är borta. Yes. Det är balansgång istället. Ja, just det. Just det. Jag förstår ingen. Jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg om jag var jag tror jag var men först. Någon måste jag tror jag var först. Borta! Nej, låt oss se. Karaktärer. Nej men när kör jag då? Var jag sist? Ida! Va? Va? Johan. Okej, okej. Alltid efter Ida av någon anledning. Vlad, okej. Ben får den bästa. Och för att visa sista valet att vi inte fuskar, då står det Ben på den. Andra kommer få press när jag lägger värsta tiden här, så det är lugnt. Den. Ja, just det. Oskar tog alltid bollarna. Ingen tog bollen. Men Oskar går fram och tar bollen varje gång. Är ni redo? Ja! Nej! Det är så jävla intressant att se sig själv. Det känns lite så här egocentriskt att säga, men det känns så intressant att se. För jag vet ju vad jag tänkte när jag var här, men jag vet inte hur jag såg ut. Jag såg ju dum ut, märker jag här, och det är ju intressant att se det liksom. De är rädda för dig. Ja, det är det. Ja. Nej, men kolla! Ja! Kolla! Gladiator! Och där var Gordon Devon i väg. Åh jävlar vad de... Första hindret och vi, där vi har fyllt på med gladiatorn. Ja, han fastnar där. Nej, han klarar sig bra. Första gladiatorn utan några... Ja, det där är jobbigt. Grejen är, jag kollade med en kompis och... Jag fick ju veta att det är jättejobbigt att jag ska vara så jävla analytisk till allting. Bara, man ska inte ramla där, man ska inte göra det. Vi fattar, Johan. Efter isbanan som man måste... Och han gjorde som fakey. Och det är inte alltid lätt, men han tar sig igenom och in på vattenlandet. Ser vi hur går det. Den är ju... Nej, men nu börjar jag analytiska kommentarer igen. X-testet! Just det! Nej, det är ingen som har X-erna här alltså. Jo, men det är karaktärer har X-erna dock. Ja du, Oskar. Ja du. Jag har väldigt bra nyheter till dig. Bra nyheter! Du har bäst tid av alla som har kört idag! Så länge jag inte gör analyser och sånt så kommer inte jag kunna göra bra kommentarer. Så ni får bara kolla på mig. Det är det ni får göra. Nu! 2:39. Ses vi i finalen! Nice. Han glömde att det var bara han som hade kört. Alltså vilken jävla insats. Ja, riktigt kung. Det blev ingen high five för Jocke. Jag är kvar. Ett tufft motstånd och jag hoppas jag får sitta och kolla på de andra. Jag hoppas att det räcker till en finalplats. Jag kan inte andas. Fy fan. Skulle det vara svårare? Men jag sitter där skiter ner mig. Jag vet inte hur det kommer gå här. Kolla bara på mig. Vad i helvete? Lär dig att ha lite nerver, Johan. Eller ska man inte ha nerver om man ska... Nej, hur fan blir det? Din plan. Att brunka mig igenom dem och bara trycka på. Och andas. Det var en grej som jag tänkte på faktiskt. Det är jättemycket jobb. Om du bara andas kommer du mycket klarare. Hey! Kör nu! Ge allt! Det här är intressant. För jag har ju... Jag har ju glömt bort alla... Hur alla... Tyst, Anis! Jag har ju glömt bort hur alla körde. Jag har ju glömt bort hur alla körde här, så det är så jävla intressant att se. Kandidaten i tävlingen, när han nu brottar sig fram med nästa gladiator. Kolla där! Han fintar runt honom! Och in i vattnet och bara slänger sig rätt över. Vilken jävla... Det här delen av banan, fy fan vad snabb. Han brunkar verkligen igenom här. Inte för att jag anser att brunka betyder det han säger att det betyder, men ja. Problem är väldigt imponerande måste jag säga. X-testet, ja. Karaktärer. Han var snabbare i förra. Shoutouta streams också. Jag kollade faktiskt på streams. Shouta till streams. Det var jävligt nice, men mitt internet laggade upp så jag pausades hela tiden. Men det jag lyckades se var nice. Introt var så jävla nice. Det här med dronen som flyger runt och grejer. Det var riktigt, riktigt nice. Big shoutout till streams med karaktärer, Lilla Alfaji. Är det Lil Alfaji eller är det Lilla Alfaji? Eller Lilla Alfaji? In i mål fort som fan. 2:27, ja men det... Just det, det här var ju min rival här ju. Ja, 2:34. Boom. Okej. Men ändå var det gladiatorer.
Men det märks att... Vad gör du så här på dem? Det märks att det är semifinal, alltså ger en vinnarmentalitet. Jag skulle säga att det hade jämnat ut jävligt mycket mer om det var gladiatorer och nätet för killarna. Men det hade varit för jobbigt att sätta upp så här varannan. Det var lite det som gladiatorerna var där för att höja killarnas tid. Men det lyckades den inte göra typ. För att det är bara typ... Man blir typ mer så här ett jävla testomonster när man går in i dem. Och så ska de börja tackla och då blir man arg på dem och kasta bort dem. Sen kör man ju bara mer igenom då liksom. Så jag tror att nu behöver jag få upp det här snabbt som fan. Så jag satt i den där extra, du vet. Bror, AMG är den fint bara. Kik! Sista växeln. Svärg du. AMG sista växeln. Jag kör efter. Cred till den här killen, jag körde lite andningsövningar innan också. Cred till Vlad, cred till Vlad. Jo man, det är dags. Du är ju mitt wildcard. Ida springer som en jävla galning och nu bara som en jävla galning och drar där. Ja just det var ju det här. Tjejerna hade bara två koner också. Okej, men ja. Men två koner, inga gladiatorer och vi hade nät. Då hade det varit, då tror jag att det hade varit bättre alltså. Sen så kommer sista energin och bam, går hon i mål på 4 minuter och 24 sekunder. Jättebra jobbat Ida. Du är så fantastisk. Jag är jättetrött. Vid skummet, det var så vitt att jag trodde jag kom till himlen. Hon hade ju det oturligaste någonsin att det var skum överallt, man såg inte. Vad är jag? Ja just det, jag ska ju köra nu. Vadå skit? 420 någonting. Ja, det är bra. 420. 420, ja det är nice. Okej, nu är det min här. Nu är det min. Yes. Du ser samarbeten allt. Precis. Tiden att slå 2:34 om du tar första platsen på karaktärer. Ja, just det. 2:39 ifall du slår Oscars tid. Mm. Vad känner du? Jag känner Oscars tid går jag för denna gången. Jag måste steppa ner lite nu efter mina höga förväntningar på mig själv förra gången. Tagit ut mig själv lite för mycket så nu får jag ändå i mitten där mellan dem känner jag bra. Ja, vi tror på dig. Men det där är bara bullshit för nu rattar vi på så utta helvete vet du. Redo och okej. Okay. Jag känner mig redo och okej, det är lite sådär. Men jag du kör. Du hojtar om det är någonting, du bara skriker. Du fick här hela vägen. Yes. Lycka till nu. Tack så mycket. Jag måste bara säga att jag är lite bättre här ändå på att alltså, snacka i micken och sådär. Jag känner mig bättre än vad jag var i kvartsfinalen. Nu kör vi. Nu springer Johan, eller El Chile som han förut hette, iväg på halv... Ja, jag hette det förut. Tyst nu, Onis. Han möts av en gladiator och han slidar under honom utanför... Åh, jag känner mig så jävla kung nu, det där. Liksom, man fejkar. Och sen går man under. Gladiator försöker springa efter, men lyckas inte. Men jag hamnade lite fel där när jag skulle in här ju. Det är väldigt fin teknik här. Ja, det gör jag faktiskt. Jag kände inte att det gick så jävla snabbt, men jävla vilken teknik. Okej, och här också. Ja, just det. Ja, här är lätt att fastna alltså. Den är lite tuffare än den första, tror jag. Bam. Åh nej, nu kommer det. Nej. Och där åker han. Jag bröt armen. Och det här var inte bra. Alltså, axeln gick typ i leden om. Det här var inte bra, stackar. Nu vet jag inte vad som hände. På plats! Helvete! Aj. Jag tror inte den gick i leden någonting, men... Oh shit! Öppna. Okej, börja med att hämta den. Hur går det? Ta lite vatten. Får inte du på armen? Nej, tar jag inte. Jag höll i handtaget så la jag hela min kroppsvikt. Ja men nice, vadå får inte upp armen och så började jag dra upp så här. Alltså grejen är, för det var så konstigt med den här skadan. För jag kunde liksom inte göra vissa grejer med armen. Typ om jag tar armen gjorde så kunde jag inte göra det. Typ nu har jag fortfarande en skada, typ att när jag håller den här, jag håller min vattenflaska här. Nu är den här ganska tung liksom, så att jag är ganska läkt så att säga. Men om jag håller den ut så här så känns det, alltså så här, då började jag lite ont här. Och det är inte så jävla bra att jag gör det kanske. Men ni fattar, alltså
Så där kunde jag göra liksom, om ni fattar. Alltså jag bröt inte armen, utan det var bara min panik, för jag har aldrig brutit någonting, så jag vet inte hur det känns. Det var därför jag satt och det var därför jag började skrika, ah, jag bröt armen. Och det gick inte ur led heller, utan det var bara en så här. Det var i alla fall ingen allvarlig skada, men det har hållit i sig tills typ nu. Ja, med andra armen nu. Ja, det är det. Alltså, jag kan ju glömma av att den är skadad. Och jag gjorde det en gång. Jag skulle hälsa på en bro liksom. Så man hälsar ju med den armen. Men han, jag satt i bilen och så kommer det en kille här och bara har gött. Och så stack han fram armen här liksom. Och jag liksom gör så. Och så slår han där. Och det var nog det var nog ännu värre än när jag skadade mig. För det gjorde så otroligt ont i här. För att den typ twistade på något konstigt sätt. Jättefint upp hela vägen. Är det ont? Nej. Yeah. Det låter ju som att du har sträckt den och kanske dragit ut lite, ja, muskler. Just det, sträckt den eller dragit ut en muskel, det var det jag gjorde. Det är klart det finns en risk om du kör igen, om du nu hamnar med armen dumt att du drar nu igen. Jag skiter i riskerna, nu kör vi. Nu kör vi. Vi har pratat med Johan och sjukvårdare har undersökt honom och pratat med honom. Och han har själv valt att fortsätta. Men det är en tävling, därför måste reglerna vara rättvisa. Johan har fått chans att vila lite. Därför kommer han att få börja om vattenhindret samt 5 sekunders pålägg på hans tid. Vi har även pratat med de andra deltagarna och de har godkänt det här och det känns fair för alla. Så vi kör vidare med Splash. Två. Okej, okay, nu kör vi. Det här var ingen bra vinkel, men okej. Okay. Ja. Vi får se hur, om han lyckas sprida här har vi X-testet. Oj, var det därför jag ville sätta så mycket fokus på X-testet? För jag kom på en taktik där. Oj! Om han lyckas springa in de här. Jag är ändå nöjd med taktiken alltså. Det gick snabbt. Nu är han väldigt, jag hoppar jämfota genom kryssen i borgen. Det är väldigt imponerande. Frågan är bara om det inte faller chili som han heter förut. Fortsätter hoppa över kryss. Men Janis, alltså måste du mobba mig för jag hette det förut? Nej, faktiskt jag har inte så mycket problem med att jag hette det faktiskt förut. Alltså fan, det var ett jävligt grisnamn. Man vill inte heta mat, det är bara grisigt. Ja just det, hopp under där. Ja. Han duckar och där var han igenom. Och han håller väldigt bra tid. Jag tror att han kan gå mot bäst tid idag. Jag tror att de andra var på mountain. Maybe baby. 2 minuter, hans klocka står på nu på 01:55. Så tar han verkligen tempo nu, då har han fortfarande. Där körde jag med namn. Just det. Och han håller väldigt bra tempo i det. Ja, men det är ändå bra tempo för att köra med en arm. Vilket är väldigt vågigt. Det är lite sjukt. Självsäker på sin balans. Det är bara att slida ner upp som fan på fötterna. Upp som fan på fötterna och spring hela vägen in. Och där var han ramlade inte ens på rumpan. Rätt upp. Och där var han i mål på 2 minuter och 23 sekunder. Det här är helt sjukt. Bra jobbat, Joel. Hur känns det? Jag får ta den här. Ja. Det känns bra. Jag tar ut banan. Ja. Trots skada. Trots skada. Trots allting. Så tog du hela vägen in till mål. Yes. Din taktik där var grym. Du kötte igenom hela banan. Det här var det sjukaste jag sett. Det där. Här började jag Lena sa det var det sjukaste jag sett. För att Sigge, om ni vet Sigge, om ni vet vem det är, det måste ni veta. Min boy, han hade en serie som hette Det var det sjukaste, detta är det sjukaste jag sett. Och så kom Jocke in och bara, det där var det sjukaste jag sett. Det där var, som du sa, en taktik som skulle ge dig en betydligt bättre tid. Trots tidspålägg och att du fick börja om hindret, så har du gått in på 2:28 och därmed leder den här. Yes! Alltså känslan när jag kom ner där, det var att jag har till och med klarat banan med en skada, och sen att höra att det var snabbaste tiden trots detta, trots 5 sekunders tillägg, det var bästa känslan någonsin i tävlingssammanhang. Vilken liten ninja du är alltså. Grym är du. Alltså vad gjorde du när du hoppade över kryssen där? Det var någon... Ja, du bara studsade jämfota. Hej! En sjukt bra tid, men du hade torra fötter. Vilket de andra deltagarna här uppmärksammade. Så efter överläggning så har vi beslutat att lägga på ytterligare 5 sekunder i tidsstraff på dig. Vilket blir totalt 10 sekunder. Samt att du fick börja om hindret. Men... trots de sekunderna så landar du på 2:33, vilket är en sekund snabbare än karaktärer. Det är sjukt bra. 10 sekunder pålägg var ändå snabbast.
som ni såg så här på vissa ställen, så la jag ner armen typ ändå, att jag så här använde den typ så här, men jag kunde inte lyfta den så här. Jag kunde liksom inte dra med den eller någonting sånt. Så det var ju inte riktigt med en arm, men det var väl en och en halv arm. Jag är otroligt nöjd över min insats i den här semifinalen faktiskt. Och tack till Sandra som gav mig alla bra kylpåsar, kalla papper och alla, hon healade mig helt enkelt. Så tack till dig Sandra. Jag tror att hon fick jobba jävligt mycket på det här avsnittet. Jag för mig att det hände någonting med Vlad också. Nu har ni godkänt de där 10 sekunderna på Johan. Mm-hmm. Vill ni inte se några dåliga förlorare sen? Vi är dåliga förlorare. Laura? Ja. Bra! Ska du ta deras tiden här? Jag hoppas det. Du har alltså... De var snabba. Det här känns på riktigt alltså. Du har ju fortfarande dina andningsövningar, ser jag. Jag gör dem nu faktiskt. Jag snodde också dem. Cred to Vlad. Lycka till! Vad gör Jocke där? Och nu är Vlad Reiser på banan. Ja, han är snabb. Stabila steg i halkbanan. Han ska ta sig han fastnar vid gladiatorn, tror jag. Och han försöker Nej. Slida jo. Förbi gladiatorn. Pressa på. Men Vlad Nej, är inte. Utan några större men det är någon som fastnar. Ut på gladiator. Och han försöker springa rätt in. Han hintar runt honom. Han är snabb. Och rätt in i vattenlandet utan några som helst problem. Här gäller det att han måste vara försiktig. Och han ramlar nästan. Men där var han uppe. Och han är fortfarande med i matchen och in i borgen. Grejen är, frågan är om min sån X-taktik är tillräckligt, ja. Är bättre och än det här bara. För det här ser ju snabbare ut. Jag vet inte om jag kanske, det kanske var, alltså, inte hjälpte mig alls. Han går över när han ska gå under. Upp för kung och fosterland. Nu kan jag lika gärna säga det. Den bästa taktiken fick jag höra från en annan kille här. Det är att du håller en hand längst ut på de här. En hand så. Och en hand så på den här svarta remmen där. Och så gör man så. Det var tydligen den bästa taktiken, men det var ingen som gjorde den. Men nu vet ni det om ni någon gång ska göra den här banan. Nad Racer. Din andningsmetod fungerar utmärkt. Antonia håller ner Vlad. Så här, han vill ställa sig upp, men du bara, nej, du ska ju inte ljuga här. Jag fick mer än karaktär. Ja, oh, fan. 4 millisekunder, va? Va? 4 millisekunder. Ja. Oh. Något sånt. Jossan? Ja. Nu hänger det på dig att en tjej ska gå vidare till finalen. Ja. Det här, nej. Du tror inte. Nej, det känner jag. Josefin Kvist iväg på banan och man hörde, oj, där ramlade hon till. Nu säger hon när hon tar sig hamburgaren. Nej, inte bakåt. Bra att han påminner så att hon inte glömmer. Ja, det var ingen topptid, men du gjorde ett väldigt charmigt. Slog jag inte heller? Nej, tyvärr. Nästan. Just det, Ben också. Jag trodde det var slut här. Ben också. Jag vet ju tyvärr vad som händer. Och jag tycker att Ben iväg måste verkligen vara fokuserad. Han försöker glida in genom gladiatorn. Det här, det blev beef. Det blev beef på planen också. Där fuckades ju det totalt här för Ben. Kolla här. Man kommer ner där, sen så trycker ju han ner honom där. Glida och in genom gladiatorn alltså, utan någon framgång. Ska man komma ut från det, då måste man ta i allt vad man har där. En till gladiator. Det är så jävla jobbigt. Man fastnar i de grejer. Förlåt, tre. Ta sig över plankan, ingen stress här. Men han får börja. Ja, just det. Jag får hjärtklappningar. Han får hjärtklappningar. Ja, just det. Och Ben kastar tyvärr in handduken, vilket är helt rätt. Känner man inte att man är helt hundra eller får hjärtklappning eller vad det är, då är det viktigt att lyssna på kroppen. Så det måste vi ge honom. Då kommer mjölksyran. Nej, jag vet inte. Jag har svagt hjärta. Det är det. Ja. Men du kommer ändå till semifinal. Mm. Alltså, verkligen. Du är värd en stor applåd för din medverkan. Efter gladiator nummer 2. Åh, vad gör jag? Det ser ut som jag står och... Oh my god, kolla på mig. Om man bara kollar snabbt. Efter gladiator... Vad i helvete? Men... Efter gladiator nummer 2. Det var en applåd i alla fall. Lite knackigt utförd kanske. Det ser ut så här att Johan vann och kommer gå till final. Jag är så nöjd. Det här kommer också vara en så här...
som jag fick näst bäst tid i kvartsfinalen splash. Jag kommer också vara, jag vann min semifinalen splash. Jag kommer sitta där när jag är 40 och bara, jag vann min semifinalen splash. Hallå. Det är ingen som kommer bry sig, men det är så. Kroppar man den bilden där? Bra jobbat, hörni! Kroppar man det här nu här? Så ser det väldigt intressant ut. Först efter jag hade kört, det var då själva... Och just det, min arm är ju för fan skadad. Jag kan inte hålla på och klappa och gå runt och bära grejer. Jag kan inte, för då blir det värre. Men jag glömde ju bort att den här skadan fanns sen jag kom hem. Att jag satt liksom hemma och så här bara, ja men nu bär jag upp den här. Och så bara, helvete så här, för att skadan känns ingenting om jag bara var så här helt avslappnad. Utan det var när jag gjorde... Tog upp armen högre än det eller bärde någonting eller typ sådana grejer. Det här var allting för den här videon. Hoppas ni prenumererar för att vara redo för nästa splash-reaktion som kommer. Så fort avsnitten kommer ut så spelar jag in min reaktion. Ha det jävligt gött, så ses vi i nästa video och klicka på den här videon om ni inte har sett den redan. Hej!